Ja, mina damer och herrar. Det är tråkigt att säga det. Men nu har vi kvällens absolut sista finalist. Micke Tullsson! Yes. Woohoo. Hoppsan. Kill them all. Kill them all. Kill them all. God's all about. Vad är det där alltså? Jävla skit. Vad är det? Kom här, spela annars. Jag förstår ingenting.